Det finns väl ingenting som är så härligt när en saga får ett lyckligt slut på något vis. Vi ska nu prata om denna hund Arthur som har ju varit central för alla oss blödiga människor de senaste dagarna, eller senaste veckan. Det var här om veckan då som den här hunden Arthur landade på terminal 2 på Arlanda. Men mötet som gjorde att han kom till Sverige när hunden, den skedde på flera tusen meters höjd i en bergsby Anderna, där då hunden Arthur mötte det svenska multisportlandslaget. Personen är Mikael Lindnord. Och Mikael, vi är med dig på telefon just nu. Hur mår Arthur? Ja, hej. Ja, Arthur, han mår bra. Han fick veterinärbesök direkt när han kom till Sverige. Och han befinner sig just nu på en hundkarantän. För det är så det funkar när man tar in vilda djur i Sverige. De måste gå igenom en karantänperiod först och kolla att de inte har rabies och andra sjukdomar och så där. Det där blev ju en ganska stor historia där. Till och med Ecuadors socialminister var inblandad. Hur upplevde du hela turbulensen kring Arthurs resa till Sverige? Ja, jag satt i mitt i stormen kan man säga. Det var ju liksom, jag jobbade jättehårt för det här. Eller vi var ett team som jobbade jättehårt för det här. Och till slut så fick vi hjälp av Jordbruksverket. Men då fick vi inte klara besked från Ecuador. Så att det var ju precis... Ja, att vi fick ta på socialministern i Ecuador som sa att okej, vad vill jag hjälp med och så vidare, förklara läget. Och hon bara okej. Okay. Vi behövde liksom de sista papperna från deras officiella veterinärer från Tullverket i Ecuador. Vi har ju... Få flyga hit. Vi har ju alla häpnats över det här mötet mellan dig och den här hunden. Kan du inte beskriva, what's the thing? Vad är grejen mellan dig och Arthur? Till att börja med så, vi åkte till Ecuador för att fighta som guldmedaljen. Och VM i adventure racing eller multisport som vi kallar det i Sverige. Jag hade inga ambitioner att skaffa mig en hund. Jag har tävlat i den här sporten i snart 20 år och varit uppe i 70 länder. Och så att jag har ju varit med bland hundar ju förut liksom. Och jag ser mig själv inte som en jätteblödig person heller egentligen. Men på något sätt så blev det här... mötet med Arthur så pass laddat och känslosamt för oss i hela teamet. Och det blev som att han valde oss. Och du skulle sett hur han såg ut första gången vi träffade han. Liksom. Och jag gav han den här köttbullen. Så han såg för jäkla elände ut. Alltså, och blödde ymnigt över ryggen. Och, nej, men det var... Arthur simmade bakom er i 7 timmar, har jag hört. Nej... Vi paddlade på slutet och då när vi paddlade iväg så sa funktionären att ni får inte ta med hunden längre på banan. Och det förstod vi också, att det går ju som att paddla med en hund i en kajak liksom, ute i rivern och med tidvattnet och mangroven och allting. Och vi paddlade iväg, men det var ju så att han hoppade i efter oss direkt och det tog inte mer än 3, 4, 5, 6 meter förrän liksom jag var tvungen att stanna kajaken och lyfta innan i kajaken och tänkte ja, men vi får lösa här ute, längs vägen. Liksom. Så att det fanns inte en chans i världen att jag kunde lämna han där. Liksom. Mikael, det är inte ett öga som är torrt i denna studio kan jag säga. Hur är det att krama Arthur? Ja, men det är underbart. Han är så skön och på något sätt trygg i sig själv. Liksom. Han är inte alls som vanliga hundar, utan han är inte gatuhundar som skäller och ska attackera hela tiden. Han är otroligt... lugn och han har inget ont i sig överhuvudtaget. Men hur vet du att han inte har typ rab? Hur visste du att han inte var en farlig vovve? Jag kan säga det att jag var tvungen att fatta ett mentalt beslut för mig själv när jag väl tar in. För att innan så hade vi gått till djungeln och sådär. Då hade vi fortfarande ett avstånd. Liksom. Han var ju som en meter ifrån och sådär. Vi gav han mat och sådär. Och han var ju aldrig så nära, men när jag väl lyfte in honom i kajaken, då la jag honom i mitt knä. Och då var det bara någon decimeter från mitt ansikte hela tiden. Och då gjorde jag ett mentalt beslut att jag kan liksom inte vara avvaktande här, utan jag måste släppa in honom i min mentala zon här. Och då fattade jag beslutet att jag hanterar honom som han är fullt frisk och det är min bästa vän. Så att... ja, jag har fattat ett beslut där och då som jag tror var smart. Eller smart var det kanske inte, men det var det så jag gjorde.
All right. Från 7 år att leva på gatan i Ecuador till att nu då komma till ditt hem i Ölsjösvik. Hur kommer ditt liv se ut hädanefter? Ja, till att börja med så har jag några veckor kvar i karantänen då, som man sitter i strax om Stockholm. Men när han väl kommer hit så kommer han att få bo inomhus hos oss. Vi kommer att ha hanterat som vilken familjehund som helst. Han kommer med att brusa med oss. Och jag har en dotter på 1,5 år som kommer att tycka det här är hur mysigt det här. Du, Mikael, stort tack för att du var med i Aftonbladet morgon och delade med dig din upplevelse och din relation med Arthur. Och lycka till nu! Jag tror ni kommer att få det härligt ihop, Mikael. Jag är nästan helt säker på det. Henrik, du är helt rörd. Ja, men jag älskar det här, det är vovar. Det är någonting så väldigt grundläggande, mänskligt och mysigt. Ja, härligt. Jag tycker det var fint. Det var så, it was meant to be. Ja, men nu när han sa att han fattade beslutet. Det här kan vara en livsfarlig hund som biter mig och ger mig en livsfarlig sjukdom. Men nu valde han, vet du vad, Arthur? Jag ska älska dig för resten av livet. Man bara, ja! Vad härligt. Vi ska gå över till någonting helt annat. Kanske inte lika mycket kärlek i den här historien. Vi måste uppdatera oss med hjälp av Henrik Ståhl, för det händer grejer kring Bill Cosby, Dr. Huxtable. Det är ju dramatiska grejer detta, Henrik. Det är dramatiskt. Det har hänt mycket kring Bill Cosby under en tid nu. Han är ju, trots alla de här våldtäktsanklagelserna mot honom, så är han ju ute på en humor. Han har en humorshow. Han är ute på en humorturné. Varav flera bokningar har ställts in då, såklart, för att arrangörer inte vill ha dem där. Vi har en arrangör nu i Massachusetts i USA, The Hanover Theater, som vill avboka honom men inte kan. För det är en promoter som har bokat in honom. Och det står i kontraktet att det är bara promoter som kan ställa in den här showen, inte de ansvariga för arenan, så att säga. Mm. Men vi kan också säga det att Under hela den här tiden, sen våldtäktsanklagelserna började komma mot honom, så har han inte velat prata om det. Det var först nu i helgen faktiskt som han uttalade sig överhuvudtaget. Och då var det liksom, då gav han ett icke-svar. Han sa att, ja men, kolla fakta. Jag ska inte behöva svara på såna här anklagelser, typ. Så det är fortfarande locket på från hans sida. Medan resten av världen... Vad lustigt ändå att vara ute på en humorturné och samtidigt ha de här väldigt kraftiga och starka anklagelserna mot sig. Det kommer ju inte heller från bara en person. Det här är ju en ganska stor härva. Det är en stor härva som har pågått under flera år också. Det är inte första gången han får såna här anklagelser riktade mot sig. Men tidigare så har han bland annat gjort upp i godo. Mm. Det vill säga att han har liksom betalat personer för att hålla tyst. Just det. Henrik, vad tänker du om det här? Men det är så konstigt också, för just som du säger, att det här är inte första gången man har hört om det hela. Om det var typ 2005 som det uppdagades. Men varför händer saker just nu? Varför blir plötsligt Bill Cosby USAs mest hatade man? Ja, men det har ju blivit en snöbollseffekt helt enkelt. För att de här personerna som gick ut då, när det liksom inte blev någonting, det har ju ändå gjort att andra människor har sagt, jaha, men jag har ju också varit med om det här. Jag måste också berätta om detta. Och så var det någon skådespelare här nu för inte så länge sedan som valde att gå ut och berätta om vad hon hade varit med om. Och efter det så har det bara fortsatt och har fler och fler vågat berätta om vad som har hänt dem. Kanske också en annan, tänker jag också, att sociala medier finns nu. Att folk kan upprepa själva sina historier. Det är inte bara så att en kändis kan säga, vet du vad, jag vill inte prata om det här med er tv-bolag, så då pratar vi inte om det, utan nu finns det mer alternativa platser. All right. Du ville ta, Henrik, på denna sida, du ville ta upp någonting som du har läst. Ja, men jag tänkte lite på, jag hade fortsatt, jag pratade ju lite tidigare om olika personer, ledare, världsledare som sa lite konstiga saker. Erdogan i Turkiet, precis, som pratade om att feminism är onaturligt, män och kvinnor kan ju inte vara, kvinnor kan inte vara jämställda med män till exempel, och sa att kvinnor ska ha 3 barn och inte göra kejsarsnitt till exempel. Vi fortsatte med hur Vladimir Putin också tyckte att det var snaskigt och smutsigt att folk skulle ha så här massa erotiska fantasier om hans privatliv. Han vill inte prata om sitt privatliv. Det är
folk ska inte lägga sig näsan i blöt där. Lite spännande med tanke på han själv tänker kring vad staten har för rätt att lägga sig i folks sexualitet när det gäller HBT-personer. Och så hur han liksom underblåser de här erotiska fantasierna med alla sina barbröstade bilder som man väldigt gärna är med. Den, ja, nej, det är en väldigt helst spännande. Helst också med någon kalashnikov i någon flod eller något. Björn, och en björn. Ja, han, precis. Skulle han få tag på Arthur, då skulle det bli farligt. Barbröstad Putin och en liten bedårande vove. Då hoppas jag att Arthur har någon sorts sjukdom som han kan bita. Nej. Okej. Nej, men jag tänkte lite i det här spåret annars med de auktoritära ledarna i Europa här. Så vår kollega Natalia Kaczmierska hade skrivit om i Ungern där Fidesz-partiet, högerpartiet, styr med en ganska nationalistisk agenda om hur den kulturen där börjar liksom brunifieras och blir väldigt konstig, och hon beskrev det som att tänka att liksom allt... Ja. Henrik, du får ta upp den här tråden lite senare, för vi ska ta en liten kort nyhetsuppdatering. Vi är tillbaka då ska vi kanske eventuellt avsluta Henriks grej, men vi ska få in nya gäster också, vi är strax tillbaka.